Hej, välkommen till min presentation av kursen Privatjuridik. Kursen erbjuds som ett individuellt val. Den ges vid Katedralskolan, men är öppen för elever från alla tre kommunala gymnasieskolor. Och vi har varje år elever ifrån alla tre skolor. Och det tycker vi är superkul, så vi hoppas att ni känner er lika välkomna till kursen oavsett vilken av de här tre kommunala skolorna som ni går på. Jag som pratar heter Daniel Högvall och ni har min mejladress här i bild. Kommer ligga kvar en liten stund och försöker komma ihåg att slänga in den på slutet sen också. Ni får jättegärna höra av er om ni har frågor. Jag är en av lärarna som undervisar i ämnet juridik. Där då det här är en av våra tre juridikkurser faktiskt. Vi har privatjuridik, affärsjuridik och rätten och samhället. Vem som undervisar i IVR-kursen, det varierar lite från år till år, så det blir en spännande överraskning. Men jag är en av lärarna i alla fall. Jag ska berätta lite grann för er vad privatjuridik är såklart, men jag ska faktiskt börja i ämnet juridik. För det är bredare och större än bara den här kursen som sagt var. Jag kan tänka mig att ni har någon slags bild i huvudet av vad juridik är. Många kanske tänker på jurister som domare i domstolen eller någon affärsjurist på någon byrå någonstans eller någon flashig brottmålsadvokat som ni känner till eller så. Och det där är ju superbra bilder av vad juridik är. Det är inte helheten av vad juridik är och det är kanske inte i huvudsak därför man ska läsa den här kursen, för att man tänker att man ska bli världens bästa brottmålsadvokat. Får jättegärna bli världens bästa brottmålsadvokat. Men man har nytta av den här kursen oavsett vad man gör i livet egentligen. Och det är det jag ska ha lite extra fokus på idag och prata om. Men det gör ingenting att man går in med en förutfattad mening om vad det är att vara jurist och jobba med juridik. Och jag tror som sagt var att mångas bild kommer bekräftas, i alla fall vad gäller det här med vad en jurist gör egentligen. Jag kan tänka mig att man tänker att en jurist sitter med den där stora tjocka blåa lagboken ni vet och så slår man i den och så läser man upp konstiga svåra ord. Så är det ju. Juridik är, som det står här, läran om rättsreglerna. Det är inte det enda vi gör, sitta och slå i lagbok. Absolut inte, så jag ska inte skrämma bort det här nu. Men det är klart att juridik är läran om rättsreglerna och lagen är en av våra viktigaste rättsregler. Så den bild du har i huvudet av den här stora, tjocka, tunga lagboken, ja men den stämmer delvis överens med vad ämnet juridik går ut på. Vi lär oss om lagen, vi lär oss att läsa lagen, tolka lagen och tillämpa lagen. Och det fina med det här, ja, dels så kommer jag in på det sen att det är väldigt allmänbildande och väldigt viktigt för oss som privatpersoner att ha koll på det här. Men det fina med det här också är att vi får en inblick i vad det är att jobba med juridik på riktigt. För när vi lär oss att läsa, tolka och förstå rättsreglerna, till exempel lagen, då lär vi oss också om den juridiska metodiken. Och juridisk metodik eller juridisk metod, det är samma arbetssätt oavsett vilken nivå man befinner sig på. Du som kommer läsa den här kursen kommer läsa en grundkurs i ämnet juridik. Och det du lär dig är såklart inte allt vad domaren i Högsta domstolen kan och har fått erfarenhet av och så vidare. Men det är samma metod som vi jobbar med. Juridik är som sagt en metodkurs kan man beskriva det som, där vi lär oss grunderna i att på egen hand kunna tolka, tillämpa och alltså använda lagen för att lösa olika typer av problem. Vardagen är ju full av problem. Det tror jag att vi har ganska bra koll på. Och att de allra flesta, ja, jag har absolut inget vetenskapligt stöd för det där, väldigt många av de här problemen har en juridisk grund och alltså en juridisk lösning också. Så när man läser den här kursen så ska man känna att det är juridik på riktigt. Det är inte hittepå, det är inget på låtsas, utan vi gör juridik på riktigt. Precis som den yrkesverksamma juristen oavsett nivå. Men det är såklart en grundkurs. Ja, vi går vidare.
Varför ska man läsa kursen då? Ja, men du har praktisk nytta av den. Inte bara om du vill bli den där flashiga brottmålsadvokaten, utan framförallt så har du nytta av den i din vardag, i livet. Den heter privatjuridik, den här kursen. Och av det namnet så kan vi utläsa lite grann vad den handlar om. Den handlar om juridik för oss som privatpersoner framförallt. Det kan vara till exempel du som konsument, du som anställd, du som hyresgäst, du som brottsoffer, du som arvtagare eller företagare eller någonting helt annat. Vi har, jag tror det är typ 13 rättsområden vi jobbar med i kursen som på olika sätt berör olika delar av våra privatliv. Och det vi lär oss, det vi får med oss är ju såklart en massa kunskaper som vi direkt kan tillämpa. Vi kan liksom lära oss om vad vi har för rättigheter som konsumenter så att vi kan flasha med lagen när vi kommer och ska reklamera den trasiga tröjan eller vad det kan vara. Jag lovar er att det har effekt på det bemötande ni får när ni som konsument är pålästa. Så att vi lär oss en massa faktakunskaper som vi direkt kan tillämpa, men vi lär oss också den här metoden där vi, okej, att man kanske då glömmer bort exakt vad man har för rättigheter och skyldigheter som konsument. Eller den dagen man får sitt första jobb så kanske man inte kommer ihåg exakt vad det var man skulle tänka på. Eller om det blev så här att man blev uppsagd och man inte höll med den som hade sagt upp en, chefen då, förslagsvis. Vad är det då, under vilka förutsättningar kan man då på något sätt få tillbaka sitt jobb och så vidare. Om vi inte kommer ihåg alla de här faktakunskaperna utantill så kommer vi i alla fall ihåg den juridiska metodiken, den juridiska metoden, så att vi kan backa till den och så kan vi på egen hand lösa problemet med hjälp av att vi faktiskt har fått grundkunskaper i att läsa, tolka, förstå och tillämpa den viktigaste rättsregeln av alla, nämligen lagtexten. Så praktisk nytta, det är väl det första argumentet egentligen för att läsa den här kursen. Det är allmänbildande. Ja, det ligger väl lite i det såklart att man har praktisk nytta av det. Men det är också en väldigt skön känsla att kunna saker. Att kunna rättigheter och skyldigheter. Det är lite av ett allmänbildningskrav. Om vi tar till exempel straffrätten som vi jobbar med en del. Det är inte bara en god känsla och kunna vad man får och inte får göra. Det är också en medborgerlig skyldighet att veta. Du kan aldrig säga till domarna i tingsrätten att oj, fick man inte slå honom på käften? Det trodde jag. Utan du har liksom en skyldighet att veta. Och det här ligger ju i den här allmänbildningen som vi får i den här kursen. Den är rolig, god att ha, men den är också delvis en skyldighet att ha. Man kan ju också säga att det är lite flashigt och kunna lite juridik i vissa kretsar, ibland i alla fall. Sådär. Det är väl lite häftigt att kunna knäppa mamma eller pappa eller kompisen på näsan med någonting som de tror är rätt och så kan du hävda, titta här, jag har faktiskt rätt enligt lag på det här som vi pratar om nu. Kanske bara jag som tycker sånt är lite kul. Vi ska se. Det ökar vår förståelse för hur samhället fungerar och varför det är utformat som det är. Med förståelse så kan vi också nyansera vår bild av hur världen är. Du kan bli bättre på att argumentera för saker om du är sån som gillar att ha åsikter och tycka och tänka och argumentera. Om du har liksom en juridisk bas att stå på och din förståelse har liksom breddats med hjälp av det här, då kommer du komma mycket längre i den diskussionen eller vad det nu kan vara. Och det här ligger ju lite grann också i det här med allmänbildningen såklart, så att vi får förståelse. Sen är det dessutom intressant och roligt såklart. Vi försöker att ha kul. Vi försöker att inte bara sitta med den där tjocka stora blå lagboken, det lovar jag. Det är långt ifrån det enda vi gör, utan vi jobbar med juridik på lite olika sätt. Och så ska jag väl också säga att den där tjocka stora lagboken är inte det enda sättet att läsa lagtext på, utan man kan läsa
när vi tränar så tränar vi ofta på lite mer avgränsade. Man kanske får ett litet kompendium med lite utskrivet, eller så kanske man får läsa lite på lagen på internet. Och då kanske vi har skalat av lite grann och tagit bort lite, så att det är lite hanterbart för er. Så känn er inte skrämda av den där stora tjocka blå lagboken. Det är liksom långt ifrån det enda som vi gör, sitta och slå i den. Såklart. Yes. Jag tänker att jag inte ska fastna alldeles för länge egentligen, men jag vill ta något exempel på det här med juridik som en problemlösningskurs. Vi har ett case. Vi jobbar väldigt mycket med case-lösningar, alltså lösa problem av olika slag. Vi tänker oss att vi har en person A och en person B. Och det här är ett case från straffrätten. Person A slår person B upprepade gånger i huvudet med ett järnrör. Och person B överlever men får skallskador och blödningar i hjärnan som gör att han blir förlamad i benen resten av livet. Och då kan ett sånt här case gå ut på att vi ska tolka den här situationen och med hjälp av lagtext lösa det här uppkomna problemet. Du kan ju nu, om du vill, pausa inspelningen och gå till Google och så googlar du på brottsbalk och så försöker du själv lite grann utifrån innehållsförteckning och så vidare hitta vad det här kan vara för typ av brott. Vi tragglar och tränar ju på det här tillsammans under lektionerna, så att man förväntas ju inte lösa det här på egen hand när man kommer till oss såklart. Men om du vill testa på egen hand så pausa och försök googla upp en lag som heter brottsbalk och så försöker du hitta svar på den här frågan. Om man nu inte vill pausa så går jag vidare här helt enkelt och pratar lite grann om det här, hur man skulle kunna lösa det här caset då, som ett exempel på hur vi jobbar. Vi ska plocka fram lite lagtext här tänkte jag för er. Så, då har jag inte den stora tjocka blå lagboken här som ni ser, utan jag har öppnat lagtexten via webbläsaren. Ja, man kan ju tycka att det känns svårt och stort och konstigt att ta sig an lagtext. Och det är klart att det är delvis ibland ett språk som är lite svårt och delvis ibland ja men det är mycket helt enkelt. Men ju mer man tränar på det, desto lättare blir det. Och det är ju det vi gör tillsammans, vi tränar och tragglar. Om vi tar det här caset som vi hade framför oss, en person slår en annan person upprepade gånger i huvudet med ett järnrör. Ja, om jag tittar lite grann i innehållsförteckningen så ser jag att jag hittar ett kapitel här som heter om brott mot liv och hälsa. Kanske där. Du kanske redan har en känsla för vad det här kan vara för typ av brott. Du kanske tänker, det här är misshandel av något slag. Bra, för det kommer vi konstatera att det till exempel kan vara. Det här är inte det lättaste caset ska jag säga. Det är ett väldigt intressant case för man kan fördjupa sig i det, men det finns betydligt lättare också. I tredje kapitlet så har vi till exempel då femte paragrafen här. Den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta och så vidare döms för misshandel, står det här. Så du som tänkte på misshandel, absolut, här har vi lagstödet för varför det kan vara misshandel. Varför kan det vara misshandel? Jo, för att det står ju den som tillfogar en annan person kroppsskada, till exempel. Och det är ju det som har hänt här. En person har ju slagit en annan i huvudet så att den har fått skallskador och hjärnblödning. Det kan vi beteckna som kroppsskada. Vad man kan fundera på det är ju att det känns ju lite futtigt med bara misshandel, det som kallas misshandel av normalgraden här då. Som ni ser så är inte straffskalan så jättehög för det, högst 2 års fängelse. Vi tänker oss kanske att om man gör någon förlamad resten av livet och krossar skallen på dem så kanske man ska få lite hårdare straff, kan man tycka. Och det finns ju då andra brott. Till exempel så har vi redan här i sjätte paragrafen det som kallas grov misshandel. Hänvisa tillbaka till misshandelsbrottet. Ja, till exempel om gärningen har varit livsfarlig. Ja, det kanske den har varit, eller hur? Om jag slår någon i huvudet upprepade gånger ett järnrör så att de spräcker hjärnan och får hjärnblödning. Det kan man ju dö av. Så att ja, då kan vi säga att det här skulle kunna vara grov misshandel. Om vi tittar lite här i andra stycket så ser vi att det finns något som heter synnerligen grov misshandel. Där har vi en ganska
högsta straff. Som ni ser här, 10 års fängelse är högsta straffet för det. Och där ska man se till exempel om kroppsskadan är bestående. Eller om man har visat synnerlig hänsynslöshet. Ja, det vet vi inte så mycket om egentligen i det här caset, men det är ju en bestående kroppsskada, en lite allvarligare bestående kroppsskada. Eftersom den här person B blev ju förlamad för resten av livet. Så här skulle man nog kunna säga att det här skulle kunna vara det som kallas synnerligen grov misshandel. Det här är ett sätt att fördjupa sig in i ett case och se att det kan lösas på lite olika sätt. Det är inte alltid så att det är det första vi tänker på som är det vi kommer fram till i slutändan. Någon kanske också sitter och tänker så här, men om jag slår någon i huvudet upprepade gånger med ett järnrör, tänk om min avsikt var att döda den här personen? Och då tänker någon kanske helt korrekt här också att finns det inget brott som heter försök till mord? Eller mordförsök som vi brukar kanske i vardagligt tal kalla det. Jo, det gör det ju faktiskt. Då får vi gå till ett annat ställe i lagen. Nu är vi på en ganska hög nivå här. 23 kapitlet om försök till exempel då. Har någon påbörjat utförandet av ett visst brott utan att detta kommit till fullbordan? Så ska man dömas för det brottet i alla fall, fast på försöksnivå. Under förutsättning att just det brottet är ett brott där man kan dömas på försöksnivå. Om vi då leker med tanken så här att det person A ville, det var att döda person B. Men person A misslyckades av någon anledning. Då får vi leta efter ett annat brott. Och det brottet har vi faktiskt också i samma kapitel. Den som berövar annan livet döms för mord till fängelse. Och bla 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 och så vidare. Och så vidare. Så mord, men det är ju inte mord för att den som berövar annan livet, det är ju ingen som har dött, eller hur? Och då får vi titta lite grann, då finns det en annan paragraf här. För försök eller förberedelse till mord kan man dömas. Så vi får kombinera lite grann olika delar av lagtexten här för att hitta egentligen kanske vad jag tycker är den mest optimala lösningen på det här problemet. Det vill säga att det här problemet kan vi lösa som det här skulle kunna vara synnerligen grov misshandel förmodligen. Alternativt om det går att bevisa att person A faktiskt hade som uppsåt att döda person B, då skulle vi kunna också faktiskt få träff här på försök till mord. Så det här var ett exempel på juridisk problemlösning. Ska jag plocka fram presentationsmaterialet igen här. Ni får jättegärna kolla lite grann på Skolverkets hemsida såklart vad den här kursen innehåller för andra rättsområden. Så kan man ju fundera lite på vilka typer av case skulle man kunna ha där. Jag ska inte uppta er tid mer här nu med att gå igenom fler case i detalj så här som jag gjorde. Men jag kan bara nämna ett par exempel. Från familjerätten skulle man kunna fundera lite grann kring vilka får ingå äktenskap med varandra egentligen. Får man ingå äktenskap med sin halvsyster? Ja, faktiskt. Under vissa förutsättningar. Får man ingå äktenskap med någon som är under 18 år? Nej, det får man aldrig göra. När man dör, får man bestämma själv vad som ska hända med ens egendom då? Helt. Om jag har barn till exempel. Jag har två barn. Om jag råkar bara gilla det ena barnet, får jag ge allt min kvarlåtenskap till den då? Nej, faktiskt inte. I alla fall inte under vilka förutsättningar som helst. Om jag köper en hemmabioanläggning, kan jag ångra mig? Ja, det beror på helt enkelt vem du har köpt den av, i vilket sammanhang och så vidare. I kursen så jobbar vi också med olika former av diskussionsövningar där vi diskuterar lagstiftning, för- och nackdelar med att en lag ser ut på ett visst sätt. Från arbetsrätten kan man till exempel diskutera det här med provanställning. Är det bra för dig som ung att du erbjuds provanställning? Eller är det en nackdel för dig att du tvingas in i en provanställning? Och så vidare. Och så vidare. Ja, det här var väl i korthet det jag hade tänkt att säga om kursen privatjuridik. Den innehåller såklart väldigt många fler rättsområden än det jag hunnit exemplifiera från här nu. Hoppas att du känner att det låter spännande och att vi ses framöver. Ha det gott, hej!